Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni ser har jag ganska lite smink på mig, skillnad mot vad jag brukar ha. Och det är helt enkelt för att idag ska vi prata om färgade dagkrämer. Jag har valt ut 3 utav färgade dagkrämer som är relativt nya på marknaden. Slash jag har fått många frågor om, slash har fått i arbetsprover nyligen som jag verkligen har velat testa. Ni vet att jag är en full täckning kind of girl, men ju varmare det blir och så gillar jag mindre täckning. Och jag uppskattar verkligen det här, ni vet, bara lättsligt, glowy, fint, känns fortfarande som mig, allt det där fina, härliga. Så idag ska vi prata om 3 saker. Det är Luminous Instant Glow Fresh Skin Tint, och sedan har vi också Tinted Moisturizing Day Cream ifrån Idun, och sist men absolut inte minst har vi The Body Shop's Fresh Nude Tinted Beauty Balm. Jag ska prata om de här ingående alla 3. Jag tycker om alla 3, vill jag börja säga. Jag tycker om dem av lite olika anledningar, men över det stora hela så tycker jag mycket om dem allihopa. Innan vi kör igång och pratar om dem lite mer allmänt så vill jag bara prata om vad produkten är för någonting. En färgad dagkräm är alltså en dagkräm som ofta är väldigt återfuktande, den har ofta SPF i sig, den är lätt täckande då, och den brukar finnas bara i 3, 4, 5 färger någonting, för att du kan komma undan med väldigt väldigt mycket. Alltså de är så lätt täckande, gud jag har fått ett litet hårstrå här tror jag, de är så lätt täckande att färgen behöver inte matcha dig perfekt, förstår ni vad jag menar? Och ni kommer märka det, att jag tycker att alla dessa 3 är väldigt bra på min hud, och de ser väldigt olika på swatches. Och apropå swatches så kan vi lägga in de här nu. Närmast handen så är det Luminous, sedan är det Body Shops, och sedan är det då Iduns. Och som ni ser är det ganska stor skillnad i färg, och jag tycker att jag kommer undan med alla dessa. De här swatcheserna är väldigt väldigt mycket produkt för att ni ska se färgen. Det är ungefär lika mycket produkt som jag har använt i hela mitt ansikte, men det kommer ni få se i demosarna sen. Men jag ska börja med att prata om dem individuellt, och sedan ska jag prata om dem lite i klump. Luminous produkt kommer i en liten burk av glas med lock. Det är 30 ml och kostar rekommenderat pris 349. Det är en liten tonad kräm som ska ge en fräsch lyster till huden helt enkelt. Och den här produkten är precis som alla andra helt vegansk. Den är också, finns i 3 färger, ganska snålt. Jag hade velat ha minst en till som är ganska mycket mörkare än den mörkaste. Men Lumen är ett nordiskt ganska litet märke, så jag tycker ändå att det är okej. Jag pratar om det här lite senare sen, för några av de här har, eller båda de andra 2 har fler färger. Men Lumen är ganska koncentrerat på Norden, och vi är i regel ganska ljusa här uppe, så jag kan ändå köpa det. Jag accepterar det inte, men jag kan köpa varför de inte har så många färger. Det här ger annars ett jättehärligt glow. Den är mer geléig i formulan, eller gel, än vad de andra är. De andra är mer i standardkräm. Det kommer också en burk, vilket jag inte tycker är jättenice. Man får doppa fingrarna i om man inte ska hålla på med spatel och sådär. Det tycker inte jag om super mycket. Men det är en av de 3 som jag gillar allra bäst. Den här fick jag med mig när vi var på DC Expo, och jag fick den med mig i medium. Sen har jag också fixat med då den ljusaste som heter Universal Light. Och som ni ser på de här små klippen så täcker den precis som en dagkräm bör göra. Ganska mycket, man får ett väldigt skönt glow. Under dagen så håller den här väldigt väldigt bra. Jag har testat de här med fullt med smink, med puder, concealer, med rubbet. Och jag har också testat alla dessa bara som de är, du vet, bara för att släta ut huden lite. Och oavsett så gillar jag båda alternativen. Det här är den som jag tror att jag hade sträckt mig mer efter om jag hade använt en sån här typ av produkt varje vecka liksom. Men jag hatar att det är i en liten glasburk. Jag gillar produkten, hatar förpackningen. Och det här är också, om jag inte missminner mig nu, den dyraste av dem. 349 är ganska mycket tycker jag för en färgad dagkräm. Det är vad den dyrare foundation kostar. Och någonstans tycker jag att det blir lite fel. En färgad dagkräm får gärna vara lite billigare i mina ögon, men produkten i sig är bra. Jag har inte brutit ut av den, det har jag en tendens att göra ibland. Men så, den har fått jättestort plus för att den är vegansk, precis som alla andra produkter är. Och det ger en jättefin glow i huden som ni ser ju under hela videon nu. Nästa produkt som vi pratar om är
The Body Shops Fresh Nude Tinted Beauty Balm. Den här är 25 ml, alltså något mindre än vad Lumines var. Den är i den ljusaste färgen som jag inte tycker är speciellt ljus, men jag tror att nästan alla människor kan använda, alltså de ljusaste kan använda dessa, för att de är så extremt lågtäckande, precis som jag pratat om innan. Den här kommer i 5 färger och den djupaste är faktiskt ganska djup, så bra jobbat för Body Shop. Där får helt klart Body Shops produkt ett litet plus i kanten mot de andra. Body Shop varianten är också billigast av de tre. Den här kostar 165 kronor, och Body Shop har, som ni vet, väldigt väldigt ofta 20% eller 23 för 2 eller sådär. Så om man verkligen gillar den eller några andra produkter ifrån The Body Shop, så rekommenderar jag verkligen att köpa dem i klump. Body Shopsen då finns i 5 hudnyanser och den är kladdfri och svettsäker. Och jag tycker också att Body Shops variant av dessa tre är den som sitter allra längst utan andra produkter. Alltså inget puder, ingen concealer, inget annat på, utan bara för att släta ut, så tycker jag att det är den som håller bäst. Jag vet inte om jag tycker att den är helt kladdfri, men den sitter helt klart på sin egen hand bäst utav de tre. Däremot så tycker jag att det här också känns mest sminkig av de tre. De andra två känns, alltså Lumines och Idun, de känns mer som en, alltså en återfuktande kräm med lite färg i. Den här känns som en foundation med mycket fukt i och lite täckning. Det behöver inte vara ett problem, men ju torrare du är, desto mer vill du att det ska vara som en kräm. Däremot så sitter Body Shops jättefint, men jag tycker också att den har, jag vet inte riktigt om det har högst täckning utav dem, för de har ju inte mycket täckning någon utav dem. Men den har i alla fall ganska mycket täckning, och den går också, på grund av att den är rätt så foundationig, eller väldigt, alltså lite sminkig liksom, så är den, går den också bygga upp bäst. Och jag tycker också att den här applicerar bäst med andra produkter, alltså concealer, puder etc. Så de andra två är superfina på sitt eget, och den här är fin med andra produkter. Så om man har bara lite, man vill bara täcka lite eller jämna ut för att man vill ha mycket annat smink men inte behöver så mycket täckning, så är det här bästa alternativet. Sist ut är då Idun Minerals och det är deras Tinted Moisturizing Day Cream. Den här kostar 249 kronor och finns på bland annat apoteket. Jag har ju självklart länkat alla dessa tre produkterna nere i beskrivningen. Och alla de länkarna är reklamlänkar, så om ni handlar via dem så tjänar jag lite pengar på köpet. Den här kostar som sagt 249 kronor och finns faktiskt i hela 6 färger. Jag har tyvärr inte swatchat de här i butik, för att den här fick jag med mig också ifrån DC Expo, så den har jag fått gratis, men ni vet, mina åsikter ändras aldrig, allt det där. Och i alla fall, jag har inte swatchat de allra mörkaste, men de ser väldigt bra ut på nätet, på swatches, det som jag har sett. Så att jag hoppas att det skulle kunna funka för en person som är ganska mycket mörkare, eller väldigt, väldigt mycket mörkare än vad jag är. Sedan vill jag också säga det att det här är den som känns mest vårdande. Den här känns mest återfuktande, den här känns inte strippad utan mina oljor under dagen. Utan den här är verkligen, alltså, det här är verkligen en dagkräm med lite färg i. Och då vill jag lägga betoning på lite färg. Alltså den ger färg och den slätar ut, men huden är plumpad, man är väldigt återfuktad, den är väldigt fin. Jag gillar förpackningen, den har en pump. Bara bra grejer med den här. Den är också helt parfymfri, vilket verkligen min hud tycker om, som inte tycker om parfymer så mycket. Det är inte Lumines, vill jag bara säga, den luktar ganska starkt, väldigt gott men väldigt starkt. Och den är också helt vegansk som de andra två produkterna. Kanonbra produkt på många många sätt, men den har minst täckning utav de tre som jag har testat ordentligt inför den här lilla testet. Så den här rekommenderar jag om man är extremt torr eller absolut inte vill se torr ut på något sätt, om man verkligen känner att man behöver en extra fukter. Så, hur ska jag då jämföra de här? Jag har alltså Idun Minerals, jag har Lumines Instant Glow Fresh Skin Tint och jag har The Body Shops Fresh Nude Tinted Beauty Balm. Och vilken jag skulle använda absolut mest tror jag är Iduns. Den är också störst, om inte jag sa det, det är 50 ml i den här. Du vet, det är dubbelt så stort som Body Shops. Så tittar man på
innehållsmässigt så är Idus mest prisvärd. Den är alltså, den här kostar 165, 249 och 349. Och den här är överdrivet störst. Jag gillar förpackningen bäst. De har bäst färgrange och så. Däremot så som sagt, som jag tycker om den här, lättare att bygga upp. Lumines är svinfin, ni ser hur fin den är på min hud. Och jag gillar verkligen den här också. Som sagt, alla dessa tre är superbra. Men jag kommer att sträcka mig efter Iduns allra mest, tror jag. Så har ni några som helst frågor om några av de här produkterna, så skriv dem här nere. Jag lovar att återkomma till er så fort jag bara kan. Jag tycker att alla dessa tre är kanonprodukter. Jag kommer att använda dem super mycket nu när det börjar bli varmare. Och som sagt, när jag väl börjar jobba igen så vill jag kanske ha lite mer, vad ska man säga, så det här slap it on. Och jag gillar verkligen att jobba med fingrarna. Det är också så jag tycker att de här är allra bäst. På samtliga creams idag, eller såna här deep creams, så har jag använt fingrarna och sen gått över med en blöt svamp bara för att rätta till så att det inte är några fingeravtryck någonstans. Och det tycker inte jag att det är, eftersom man har jobbat in den produkten precis som en dagkräm. Och det tycker jag bäst att man gör med fingrarna och sin värme från huden. Så det är nog allting som jag har att säga om dessa tre produkterna. Jag hoppas att ni tyckte att det var värt. Glöm inte bort att ställa era frågor här nere. Svara varandra för en diskussion. Glöm inte bort att vara med i min tävling som pågår på kanalen ända tills den 11 april. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!